Hallå där. Ja, det finns ju alltid statistik på hur gammal en bil blir och Volvo brukar ju ligga i topp. Vi tyckte det här var roligt så att vi gick tillbaks för att leta reda på testbilarna som vi hade premiäråret i Trafikmagasinet 1978 för att se hur många av dem som hade överlevt sådär 25 år senare. Och du kommer att bli överraskad, jag lovar. Nu kör vi. Den 15 mars 78 sändes det allra första Trafikmagasinet och sedan dess har vi testat de flesta nya bilmodeller. Nu så här 22 år senare så kan man förstås undra vad har hänt med testbilarna från premiäråret. Ja, vi börjar på Gelleråsbanan i Karlskoga med vår test av de då sprillans nya 78-orna. Vi var bland de allra första tv-programmen i Europa med tester och betygssättning av bilar. Tester som bildat skola och kopierats av både tidningar och andra tv-program i och utanför Sverige. Och de välbekanta väskorna, ja, de var med redan då. Vår testguru hette under många år Christer Glänning. Lite nyare idé med motorn fram, drivning fram. Och då har man fått en viss karosstyp på det viset. Slalom och det idag så aktuella älgtestet körde vi redan 78. Genom att bilen blir baktung ökar pendeleffekten. Säkerhet i olika form fick stort utrymme i våra tester. Och medansvarig för första testet var den då unge reportern Staffan Hussar. Ja, och här är jag nu alltså. En undersökande reporter i ett kallt och regnigt Göteborg. För ett intensivt detektivarbete och flera tips har fört oss hit till västkusten. Men det är bråttom. Vi har inte mycket tid på oss för att hitta våra förr så glänsande och nya testbilar. För nästan alla av våra 40 bilar är skrotare. Det finns en 4-5 kvar. Bland annat den här 240. Den första Volvon med stötfångare som skulle klara en smäll i cirka 6 km i timmen. Det här var det enda exemplaret i Sverige. Men trots det fick vi genomföra detta inte helt vetenskapliga försök. Idag är Staffan Borglunds testmetoder något mer sofistikerade. Efter ett tips från bilregistret drar vi till Marstrand och här finner vi den. 22 år och 46 000 mil senare. Avregistrerad och farligt nära skroten. Volvon som Christer Glänning 78 berömmer för hög inre säkerhet. Och här finns den elfte och antagligen sista ägaren som fick lägga ner lite jobb på bilen när han köpte den 1988. Ja, den har varit med en hel del. Det första när jag köpte den så var det ju, fick jag ju lacka om den för den var så rostig. Då när jag lackade om den så såg jag att de hade bytt tak så trodde jag har väl voltat det något med den. Ja, det var den första av våra återfunna testbilar. Nu är vi på jakt efter den Opel Ascona som Christer betygsatte som en körglad bil med risk för rost i framskärmarna. Och Asconan visade sig vara bra på att rosta. Många frättes bort i förtid. Men vi hittar vår testbil i Skövde. Körandes och i förvånansvärt gott skick. Jag letade bil efter en gammal rekord när jag hade haft den. Så att, då hittade jag den här på en annons och fastnade direkt. Så att jag prutade lite på den och sen köpte jag den. Och då var den i toppenskick. Och sen har det ju varit lite fel på, men den har varit ganska bra ändå. Den har nog varit en ganska billig bil om man räknar ut. Och visst är den i hyfsad form för sin ålder. Men som undersökande tv-team tar oss en närmare titt. Och här lär ingen motortvätt hjälpa. Är nästa hållplats skroten? Jag har inte bestämt mig om den åker på skrot eller säljas eller om den ska reparera den. Nej, jag vet inte. Hastigheten i den här slalombanan är 60 km i timmen. Se vad som händer. Ja, det var Skådan 1978. Här på en verkstad i Filipstad står bilen som välte i mopedfart. Den reparerades. Originalskärmarna ser ut att finnas kvar och byggdes om till rallybil. Men den kom aldrig ut på banan. Kanske räckte det med det första besöket.
Ja, man kan inte låta bli att fundera över hur dagens testbil ser ut med lika många år på nacken. Vi återkommer förstås till den saken om 22 år. Hallå där, gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag. Hallå där, gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.